Då får jag ju hälsa alla välkomna hit. Det är inte så många kom, får vi säga. Vi tänker presentera vår budget för Örebro kommun för 2020 till 2022. Det är en budget som Moderaterna har tagit fram. Vi lägger den ensamt och vi lägger ett förslag på både ramar men också den politiska inriktningen för de nästkommande åren. Vi kan väl börja med att säga så här att det är väl ingen nyhet för någon att det ekonomiska läget för det offentliga Sverige men också såklart för Örebro kommun är kärvt. Det har också varit, det kommer att bli kärvt mycket på grund av att det blir allt färre som ska försörja allt fler. Det kallas ju också den demografiska utvecklingen, alltså vi har en högre andel äldre men också en högre andel unga människor. Och det innebär liksom att vi behöver möta det på ett bra sätt. Det betyder att välfärden ställs under ganska rejäl prövning de närmaste åren. Och det här måste vi från politiken möta. Jag skulle vilja säga att läget är allvarligt. Men det grundar jag i just det utav att Socialdemokraterna har inte lyckats få nettokostnadsutvecklingen att så att säga peka åt rätt håll. I samband med skattehöjningen för några år sedan så försökte man få in mer skatteintäkter för att lösa problematiken. Och det är också rätt uppenbart att det gick bara 2-3 år och sen så är nettokostnaderna upp igen över så att säga skatteuttaget. Så skatteintäkter och statsbidrag och utjämningssystem, det räcker inte till för att kommunen ska kunna hantera sin välfärdsverksamhet. Och det här måste brytas, det har vi sagt förut men vi säger det också nu. Det är särskilt allvarligt nu därför att nu är det såklart en kamp också med staten för att se till att vi får ett bra bidrag från deras håll. Jag tror att alla partier egentligen, både lokalt men också nationellt, vill förespråka de generella, att vi behöver ha en starkare generell så att säga statsbidragstilldelning. Men för oss som lägger kommunala budgetar så gäller det fortfarande att vi har de pengar vi ser att vi har och vi måste hantera dem och mätta mun efter den matsäck som vi har. Det vi kan säga då det är ju att vår budget handlar om ansvar och den handlar alltså om att få läget under kontroll. Vi är beredda att både föra diskussioner med andra och vi är också beredda att ta ansvar i den kärva situation vi befinner oss i. Det innebär liksom att vi måste våga diskutera ambitionsnivåer både inom välfärden men särskilt som vi moderater påpekar verksamhet som inte är inte direkt kopplat till välfärdsuppdrag. Då tänkte vi skulle ta lite kort också då om lite olika punkter som vi tänker särskilt belysa just nu. Och Maria? Jag kommer tillbaka till det som Anders säger om det här med ansvar. Ansvar handlar ju om att ha kvalitet i det välfärdsuppdrag som kommunen har. Vi ska prata lite integration, men jag vill börja med att prata lite grann om den kvalitet som vi behöver ha både i skolan och i omsorgen. Här kommer ni känna igen en hel del av det vi har tidigare sagt i våran budget om skolan och om omsorgen. Och det handlar mycket om att tillbaka till kunskapsuppdraget i skolan. Se till att elever kan lära sig i ett klassrum eller i en skola med lugn och studiero. Se till att de äldre får valfrihet i den omsorg som de ska få för att de behöver det. Och en värdighet i det. Vi pratar en del om att vi måste ta ansvar för de skattemedel vi har. Vi måste se till att vi bygger billigare. Se till att hyrorna går ner och se till att vi kan fokusera från hyror till att få liksom en klara välfärdsuppdraget. Därför lägger vi ett förslag att man ska ta fram en konceptgrundskola. Alltså att man ska tillsammans med Futurum ska ta fram ett koncept på hur man ska bygga skolor. Har ju då den stora utmaningen, en av de punkterna vi vill lyfta fram idag också, är ju integrationen. Och det ser vi ju att där har vi misslyckats i Örebro. Arbetslösheten bland de som är utlandsfödda är ju högre än
i Örebro än i resten av landet. Och det här är ju någonting vi måste ta på största allvar och göra någonting åt. Vi vill ju satsa här på en vuxenutbildning med kvalitet. Vi vill ha samhällskunskap för i SFI:n. Det som vi kallar för SAMFI. Det är ett förslag som vi har lagt tidigare. Vi fortsätter med det. Vi tycker det är väldigt viktigt att man som i svenska för invandrare även får kunskap om det svenska samhället och att du verkligen har kvalitet i det. Vi vill också ha en skyldighet att delta i arbetsfrämjande insatser för de som ska få, som tar emot försörjningsstöd. Vi vill också göra oanmälda hembesök när vi ser att det är befogat. Vad handlar det om? Det handlar om att om man ser att man kanske misstänker att människor får försörjningsstöd fast de inte liksom har rätt till att de är på jobbet, så vill vi kunna göra nedslag och se att de verkligen är hemma. Vi vill också kvalitetssäkra SFI-utbildningen, undervisningen och även för komvux. Alltså den att det ska vara kvalitet i det vi gör när det gäller vuxenutbildningen. Och vi vill ha en tydlig uppföljning och såklart ska det här finansieras inom ram. Mycket av det vi säger i våran budget, vi ger ju inte så mycket mer pengar. Men vi tycker att vi ska fokusera och styra mot kvalitet. Och se till att man gör det man ska, som är kommunens uppdrag med de skattemedel som vi har. Det här har varit en fråga för oss moderater i Örebro, en hjärtefråga skulle jag vilja säga. Det vi kan se på väldigt många olika sätt är att drogerna finns väldigt närvarande bland unga. När jag är ute ibland och träffar unga människor så brukar jag ställa frågan till dem liksom, att vet ni hur man kan få tillgång till droger? Vet ni någon som använder droger? Vet ni om det förekommer i skolan eller förekommer i några sammanhang? Och det är otäckt hur de svaren man får tillbaka faktiskt, hur de faktiskt ser ut. Drogerna är väldigt närvarande i stort sett i alla samhällskategorier vad gäller barn och ungdomar. Därför behöver vi göra kraftiga insatser just kring om det. Ni vet att vi har lagt ett förslag som handlar om ett narkotikateam. Vi kommer att ha det fortfarande kvar. Det är en satsning som vi hoppas att fler kan se så att säga som en bra väg att gå, ett bra förslag som vi kan göra så att säga verklighet utav. Och det handlar om att vi måste jobba med snabba insatstider, att så fort som möjligt inom 30 minuter så ska samhället sätta in resurser för att se till att stävja vilket sammanhang egentligen det än handlar om, men där droger finns närvarande bland barn och unga. Vi avsätter för första året 10 miljoner kronor för detta. Det är klart att vi kan få en viss kritik att det kommer inte att räcka kanske till en fullskalig verksamhet, men vi är beredda att göra det här under 3 år. Och vi öppnar också gärna upp med andra partier och säger även till de styrande om att vi kan vara beredda att göra en någon form av överskridande överenskommelse, ett samarbete kring om just det här för att nå fram till ett bra resultat. För vi måste stoppa narkotikans utbredning, och särskilt när det kommer till att våra barn och ungdomar har det här väldigt nära sig. Det var ny budget idag. Ja. Vad är de viktigaste punkterna? De viktigaste punkterna är att vi måste ta ansvar för Örebro kommuns ekonomi. Vi måste se till att säkra välfärdens finansiering idag, imorgon men också inom de närmaste åren. Det är väldigt stora ekonomiska utmaningar framöver. Och ska vi lyckas att se till att vi inte belånar och förstör för framtida generationer, då måste vi ta ansvar här och nu. Så därför så är jag villig att föra diskussioner både med de styrande kring om hur vi kan komma ur den här situationen, hur vi kan ta ansvar. Men jag är också oroad för att man inte kommer att gå en sån väg. De har ju hittills inte kunnat bevisa, eller rättare sagt resultaten pratar sig för sig själva. Vi går med ständiga underskott i nämndverksamheten, och det är till och med så pass högt så är mot 200 miljoner kronor för det här året. Ja, nej, för du var väldigt mycket inne på att du vill ha ett samarbete.
Jag vill ha ett samarbete kring om ekonomi och budget, ja. Jag vill ha ett samarbete för att se till att vi klarar av välfärdens utmaningar. Vi moderater kommer aldrig att... Vi kommer aldrig att låsa in mig i ett hörn och gnälla och vara sur på dem, utan för oss är det viktigt att ekonomin, att bli ordning och reda i ekonomin, och det här är så pass allvarligt så vi har inte råd att låsa in oss i varsin skrubb och kasta ord på varandra. Vi måste ta ansvar och vi moderater är beredda att göra det, så att finns det ett sånt utrymme för om de andra jag vet ju att de har ju svårigheter med ekonomin, så att kan vi är beredda att hjälpa till, och vi är beredda också att föra samtal om hur vi ska kunna se till att vi får en stabil ekonomi med ordning och reda i Örebro kommun. Mm. Och ni vill strukturera om rätt så mycket i den... Ja, vi behöver se över verksamhet, vi behöver pröva och ompröva, vi behöver effektivisera verksamheter. Vi behöver titta på vad är som vi vill ha och vad som är nödvändigt för oss att ha. Vi måste titta på vissa områden måste se vad det är lagstadgade uppdraget och vad är det som vi har utöver det. Och där måste vi prioritera, och det betyder att på vissa områden får vi göra ambitionssänkningar. Ekonomin är så pass allvarlig så vi måste kunna föra sådana diskussioner. Nu har ju de styrande sagt samma sak. Att man måste se över och sänka ambitionsnivåerna även inom välfärden. Vad det blir i praktiskt innehåll, det får vi faktiskt återkomma till och se vad vi kommer lägga fokus någonstans. Så det vet ni inte riktigt än? Nej, det vet man inte. Det är klart att man kan ha vissa inriktningar på det. Jag själv tycker till exempel att vi har för en politisk organisation som kostar för mycket, och vi har en tjänstemannaorganisation som är för stor och också kostar för mycket. Och därför slår ju vi bland annat nu då i vår budget att vi behöver göra nedskärningar uppemot 30 miljoner. Och det ska inte vara egentligen några konstigheter. Om man lägger en ansvarsfull budget så ska man kunna lyckas med det. Men å andra sidan ska man också vara medveten om att en omställning exempelvis, där vi gör strukturreformer som innebär att vi får liksom, en lägre kostnadsutveckling, ja, då kommer det kanske också att kosta inledningsvis, och det är vi beredda att lägga pengar på, såklart. Man måste spendera pengar för att spara dem. Ja, det kan vara så på sina håll, absolut. Och vi vill göra detta på ett ansvarsfullt sätt. Men det är dags att vi gör någonting, och det är dags att vi tar det här på allvar. Vi kan inte fortsätta med ständiga underskott. För det är nämligen notan från det här styret med Socialdemokraterna, Kristdemokraterna och Centern.